Nej, de vill att jag ska ta DNA-test här. Står att du ska spotta ungefär 10 cm. Ja. Ända upp till den. Tänk om han är släkt med Winston Churchill. Nej, det tror jag inte. Jag kanske. Vem ska jag ha släkt med? Högljudd gammal ledare. Ja. Det är som Malmögubbe, du är släkt med Staffan Tappe. Hörrni, vi ska inte hålla er på halster länge. Vi har haft en tävling. Vi har bett er motivera en klubb, sammanslutning, församling, vad som helst som vi ska besöka. Vi har fått många fina förslag från Pajala i norr, via Örebro ner till Örtofta IS i Skåne. Men vi har fallit för motiveringen ifrån Felix Hammarström som är lagkapten i AIK United. Ett lag som satsar på fotboll för rörelsehindrade. Den gick vi verkligen igång på. Så grattis AIK United! Grattis Felix Hammarström! Vi kommer! Det är inte bara ett hot, det är ett löfte. Det är Alessandro, min eminente kameraman som har gjort kaffet. Han är från Perugia, om jag inte har sagt det förresten. Jag vet inte om han är som kaffemakare eller barista. Vi får se. Expressen är på väg hit. Expressen. Stora Expressen. Och då ska vi bjuda på kaffe. Då måste vi bjuda på gott kaffe. Och medan vi väntar på Expressen att de ska komma hit så kan ni gå in och gilla och följa mig. Ni har 5 sekunder på er från och med nu. En elefanter, 2 elefanter, 3 elefanter, 4 elefanter, 5 elefanter. Nu hoppas ni har klarat av det. Wow! Men skynda er på nu, vi står och väntar. Eller vänta, du är så välkommen så. Vi är inne just nu, ja. Försvann han. Typiskt Express. Location, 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 så du kommer aldrig förlora i världen. Nej. Och så ringde jag och sa, jag slår till. Nej, det är ledsen, den gick ganska snabbt. Men du, vi fick precis tillbaka en annan lägenhet. Mm. Och då var det, jag tar den. Så var det så det gick till. Så jag fick 2 chanser på den till och med. Så nu håller du på AIK, inte på Järfälla? Nej, precis. Det är vanligaste frågan jag får. Vilket lag håller du på? Du, vad har du för favoritidrott då? Fotboll eller ishockey? Mm. Fotboll är ju en större idrott, så det har jag ju spelat själv. Mm. Men jag brukar säga att det beror lite på matchen. Mm. Jag har fått ynnesten att göra en 7:e avgörande Stanley Cup-final i Madison Square Garden när Rangers vann. Mm. Jag har fått göra Champions League-final på Wembley mellan Sir Alex Ferguson och Peter Forsberg också, va? Peter Forsberg 96. 96, ja. Ja, så fick jag också Ove Krupp. Ove Krupp i Flora. Anno 1996. Anna, precis. En tysk avgör! Stanley Cup. Ja, en tysk avgör! Så jag vill inte välja. Nej. Men däremot så, jag har ju gjort ishockey, jag har ju gjort allting. SM-finaler, World Cup, OS-finaler, VM-finaler. Men fotboll har jag en VM-final kvar. Jag har aldrig gjort någon VM-final i fotboll. Så det är ju en dröm som man, det är skönt att ha inte gjort allting. Vad har du för din mentor och vad har du för förebilder inom? Är det Bengt Rive eller? Bengt Rive var ju en som jag hade med. Jag lyssnade mycket på Arne Hegerfors och Tommy Engstrand. Många av dem jag förmånen arbeta med, så jag har tagit bitar av dem. Och plus att jag kom ju tidigt utomlands och började jobba med engelsk fotboll och NHL. Och då plockade jag bitar därifrån, alltså från andra kommentatorer. Just att jag kände att jag blev ju glad och upphetsad när det blev mål. Och det var på den tiden i Sverige för 20 år sedan, då fick du knappt ropa mål. Du fick knappt höja rösten. 1-0 Sverige, Björn Nalle Johansson. Ja. Det var ju liksom så nu. Ja. Mål! Skulle du börja på så nu så skulle folk bli tokiga, så det ändras ju. Men då var det bara en kanal, det var inte så mycket sport på tv, Nej. Det skulle vara mer korrekt. Men, så att då plockade jag delar från amerikanska och engelska kommentatorer som jag lyssnade på. Du, vad väntar härnäst då, jobbmässigt? Du sitter ju hemma nu i en liten bur, du får inte vara på de stora, flotta arenorna. Går du få samma inlevelse, tycker du, Niklas? Ibland glömmer jag, vissa matcher är så bra, så då glömmer jag bort att det inte är någon... Att inte någon publik, men det är klart att det är klart, här kommer min granne. Hej Gunilla! Ja. Ja, vissa matcher är så bra. Så jag gjorde en match i, vad var det, FA-cupen i här 5-4, du glömmer ju bort att det inte är någon publik. Ja. Liverpool City som jag gjorde helgen innan också med då finns det ju ögonblick då du inte tänker på att det inte är publik, men sen är det ju många
många matcher som tänk om det hade varit lite dragare, tänk om det hade, några har det varit ett par tusen personer på, då tycker man wow, vilken skillnad de 2000 jobbar. Janne Wallner och Gio och Äpplet, Appelgren och Jörgen Persson, ska de passa sig nu? Niklas Holmgren? Nej, de behöver inte passa sig. Däremot det viktigaste det är att att jag slår Glenn Strömberg. Men det är väl inte så svårt. Ja, han är inte så dum faktiskt. Att du slog Appelgren i Micke Appelgren, ja precis. Jag slog honom i minipingis. Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde jag. Det är inte så svårt att slå Äpplet. Nej. Han är ju 60 år snart. Han fyller ju här i höst. Ja. Jag gjorde en intervju med honom här för någon vecka sedan. Bra kille, Europamästare tre gånger i singel. Han bor här borta förresten. Han kom förbi på julafton med sin familj och kom upp och sa hej faktiskt. Han hörde mig, för Glenn Strömberg och firade jul med mig. Så han hörde, vi pratade väl högt båda två på balkongen. Hallå! Det står Äpplet ner med sin familj. Så han kom upp och sa hej faktiskt. Ja. Du, snyggaste dräkterna i fotbollsvärlden? Ipswich Town. Jaha. Snyggaste hockeydräkterna? Och jag gillar Chicago Blackhawks. I SHL då? Jag vet. Vår producent är från Skåne. Ja. Så jag får säga. Jag tror Redhawks fortfarande. Ja. Här borta förresten. Här ramlade Aftonbladets reporter i förra året. Ja. Och du tog inte upp honom va? No comments. Det måste kännas att vara med i vloggen, världens bästa vlogg. Jag menar, du har vilken publik. Oerhört. Titta i kameran. Vem tar titta i kameran nu när du är med i vloggen? Det är inte tidning här. Nej. Man är ju van med tryck svärta. Ta kameran där. Ja, visst. Ja, men hur många vloggar har du gjort? Oj, alltså vi gjorde ju tidigare i ett annat samarbete då med ett spelbolag, så gjorde vi 150 stycken vloggar så att säga. Min kära producent då, Linus och kameramannen Alessandro var med på många av dem också. Och nu är vi väl uppe i 13 sen vi började lite smyga med det här då. För att tittarna hörde av sig och sa att gör någonting. Så jag tyckte vi gick kul också att göra lite saker. Lite vardag. Och uppmärksamma lite människor och liknande. Vi ska ha just haft en tävling där tittarna fick nominera en förening, församling som vi skulle besöka. Det blev AIK United, ett lag för funktionshindrade. Ja, jag känner igen en av spelarna där. Ja, jag gör det? Ja. Felix Hammarström. Han är lagkapten, han skrev till mig. Felix, va? Vilket genomslag! Hälsa från kingen här. Felix känner jag sedan han var liten kille. Ja, vad roligt. Ja. Men du, den här podcasten då? Ja. Alltså, den startade jag ju en gång i tiden för att jag tyckte att historiekunskaperna svenska när det gäller idrott var lite väl låga. Och det var till och med en yngre kollega som undrade om Ove Kindvall var som har vunnit dragguldet och avgjort en Champions League-final på Europacup-final på övertid. Men vi är uppe i 198 avsnitt nu. Så att vi tänkte att vi skulle köra lite livepoddar och liknande när väl pandemin är över. Ja. Så det suger lite på karamellen just nu. Ja. Ja, men det kommer tillbaka och det är ju som sagt ett arkiv för kommande generationer. Ja. De hör själva Lasse Björn berätta om VM-finalen i Moskva eller har Conny Evensson berättat om det, eller Glenn Strömberg berättat om hur det var att vinna UEFA-cupen 82 eller Börje Salming hur det är och det är bra. Ja, det finns mycket. Han fyller ju 70 nu, Salming, i april. Wow. Mm. Tanken med livepoddarna är ju att vi ska komma upp ut i orter och träffa kanske den lokala idrottsmannen. Varsågoda att passera. Det är ju tjusiga håret också. Vem är inte det? Jo, att vi ska gå ut och träffa den lokala kanske storheten i bygden och göra det inför publik och få till något typ av arrangemang där. Vad det blir utav det sen, det vet vi inte, men det är i alla fall våran tanke att få komma ut och träffa folk på plats där de kommer ifrån. Och du är ju livens mästare. Du gillar ju att ta folk på uppstuds. Ja. Jag tycker det är lite mer utmanande än läsa manus. Mm. Ja, vad gör du annars då när du inte spelar pingis och kommenterar fotboll och hockey? Nej, men då går jag ut med hunden, spelar in loggen. Vad gör man? Som livet bara passerar. Man går och handlar och man köper mat.
umgås med vänner. Och... Ja. Umgås du mycket med journalistvänner? Ja, så där. Men det är mest på jobbet blir det ju. Så att vi, den här perioden så jobbar vi ju mycket också. Vi är inne på redaktionen 3-4 gånger i veckan. Mm. Vem jobbar du oftast med? Är det med Strömberg, Glenn? Strömberg är ju i fotboll har jag jobbat med. Men jag jobbar med de andra, Åslund och Bojan och också i Kåmark. Mm. Så att det är ju inte jag som bestämmer, utan det bestämmer ju chefen. Hur är hockeyn då? Hockeyn hade jag ju många år i samarbete med Kalle Johansson, men nu är det ju så att det är Rickard Wallin och Håkan Södergren främst jag jobbar med. Erik Granqvist sitter ofta i studien och Valentina också, så att det är framförallt med Rickard Wallin och Håkan Södergren. Håkan. Kommer du ihåg vilket år han sjöng? Nu tar vi dem. Det gör jag. Det var till invigningen av Globen 1989. Ja. Ja. Då var han stor, då hade de ju vunnit VM-guld 87. Just det. Det gick inte så bra 89. Nej, men låten gick ju bra. Jag brukar säga, du är Legeta på scenstoppen. Det är inte alla som har gjort hockeyspelare. Inte med den sångrösten. Vet du vem som gjorde första målet på Emirates Stadium? Våran producent är från Arsenal. Jag måste alltid lägga in någonting om Arsenal. Vet du vem som gjorde första målet på Emirates Stadium? Nej, jag säger väl Henri då. Nej. Olof Mellberg. Olof Mellberg. Aston Villa, på ledningen 1-0. Ja, Olof, han är ju en av våra... Han bor ju där i Bromma. Ja, precis. Olof, han är ju jättestor spelare i England. Ja. De trycker väl upp tröjorna han skulle sluta, va? Ja, det kan ju kapten i Aston Villa. Ja. Det är ett klassiskt laget som har vunnit Europacupen. Så att det kanske skulle få med honom i vloggen. Ja, det är ju många som vill det ju. Ja, det är många som vill ha Olof med det i vloggen. Det var fattigmans Mellberg. Nej, det fick man inte säga. Nej, Jonas Olsson. Det var Åslund som kallade Jonas Olsson för fattigmans Mellberg. Ja. Det kommer han få äta upp, tro mig. Nej, men hörni, titta här! Thomas Kingdahl har gästat loggen och tittat på hur vi arbetat den här veckan. Och Thomas, vet du vem som kommer att efterträda dig? 20-9. Ja! Martin Mutumba kommer! Där har ni avslöjandet! En riktig lirare. Hej, nästa vlogg! Martin Mutumba. Kanske en till, va? Kanske en till, men vi får se. Vi jobbar stenhårt på det. Jag tror att min producent jobbar stenhårt på det i alla fall. Jag är inte säker. Det gör jag. Ja, bra. Nu vill vi höra här. Sverige spelar EM-final i sommar, herrar. Kristoffer Olsson med bollen på mittplanen spelar upp den till Quaison. Kort till Isak till Zlatan som gör mål! Sverige har besegrat England. Zlatan gör det! Zlatan är tillbaka! Se så glad han är! Sverige, 89:e minuten. Wow!